Hej och välkomna till denna film som ska handla om kolhydrater. Kolhydrater är kemiskt sett flervärda alkoholer med en aldehyd eller en ketogrupp. Den empiriska formeln för en kolhydrat är ett kol bundet till ett vatten. Och det är därifrån vi har fått namnet kolhydrat. Det vill säga alltså kolet här, beteckningen C. Och här har vi vatten. Och det är det man kallar då för en hydrat. Så därom har vi fått namnet kolhydrat. Man brukar dela in kolhydraterna i lite olika grupper. De vanligaste man brukar prata om är monosaccharider, disaccharider och polysaccharider. I denna film kommer jag att förklara de här olika grupperna med exempel lite närmare. Vi ska börja med monosaccharider. En monosaccharid är en enhet. Mono betyder ju en eller enkel. Och består oftast av 5 eller 6 kolatomer. Består saccharidern av 5 kol så kallas den för en pentos. Består den av 6 kolatomer så kallar man den för en hexos. Jag ska rita ut hexosen glukos nu som exempel. Den har alltså 6 stycken kol eftersom den har en hexos. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Just den här glukos som jag har skrivit upp nu, hexos, glukos, har en aldehydgrupp som sin funktionella grupp här uppe. Och då har vi ett dubbelbundet syra där och ett enkelbundet väte där. Och det här är alltså en aldehyd. Sen är det alltså en flervärd alkohol, det betyder att vi har flera stycken hydroxidgrupper här nere på kedjan. Vi har en här. Vi har en här. En här. Och en här. Och sen fyller på med väten på de andra. Tvärtemjuta. Och här har vi också en hydroxidgrupp. Och ett väte här. Så här ser ju inte glukosen ut annars om man tittar på strukturformen, utan den är ringsluten. Så den här ska alltså ringslutas nu. Och då ska man ringsluta från kol 1 till kol 5. Och då kommer det att se ut så här. Jag skriver ringsluts. Så att vi ska göra en ring av detta. Då har vi kol 1 här. Som binds till kol 2 här. Som binds i sin tur till kol 3 och kol 4. Här har vi kol 5. Och här har vi ett syre här i mitten. Och sen har vi det sjätte kolet här uppe faktiskt. Kol 6. Det är bara de här, det betyder inte att det är 5 stycken kol utan vilket nummer de har så ni vet var de tar vägen någonstans. De här hydroxidgrupperna kommer peka på lite olika håll. Jag kommer rita upp här hur det ser ut. Och vätena man ritar ut. Så här har vi alltså strukturformen för glukos. Det här blir väldigt kladdigt när man ritar ut varenda atom. Man skulle kunna göra det här ett steg enklare. Och då ritar man ju strecken istället för kolen. Och då ser det ut så här. Då ritar vi bara också ut våra hydroxidgrupper. Det är underförstått var våra väten tar vägen. Det är alltså platsen över. Så här. Lite enklare, lite snyggare och lite lättare att ta sig del av. Om man ritar det på det här sättet istället. Men det är egentligen så här man menar då ju. Det var alltså glukos. Det finns andra kända monosaccharider. Som exempel kan jag ta fruktos och galaktos. Även det är så kallade hexoser. Det betyder alltså att de består av 6 stycken kol. Vi går vidare till våra disaccharider. En disaccharid byggs upp av 2 stycken monosaccharider. Och det är där vi får namnet di ifrån. 2. Vanligt socker, saccharos, är ett ypperligt exempel på en disaccharid. Och den består av en glukos och en fruktos. Alltså monosaccharidin glukos och monosaccharidin fruktos. Här har jag ritat upp glukosen i förväg. Det är den strukturformen ni ser här.
Och nu kommer den att reagera med fruktos, som vi ser här. Så glukos kommer reagera med fruktos och det bildas då en sackaros som är en disackarid. Det vi också ser här är att det i den här reaktionen kommer gå ut i en vattenmolekyl här. Och då är alltså den här syntesen av en disackarid är en kondensationsreaktion. Andra typer av disackarider som ni kanske stöter på är laktos och maltos. Laktos finns ju i mjölk och maltos är ju det man kallar i vardagligt tal för maltsocker faktiskt. Sista sak jag tänkte ta upp för er är polysackarider. En polysackarid byggs upp utav 10 eller fler monosackarider. Som exempel kan vi ha cellulosa och stärkelse. Amylos, som jag har ritat här, ingår i potatisstärkelse och binds med en så kallad 1,4-bindning. Det betyder att det första kolet och det fjärde kolet här, vi ser här första kolet och här fjärde kolet i den andra, det är där vi ser bindningarna. Just den här är en ren och rak bindning som jag ritat här. Men det finns andra exempel. Till exempel så har vi amylopektin där den är grenad istället. Med en 1,6-bindning också. Så det finns lite andra olika typer av polysackarider som inte har den här raka strukturen. Det var allt om kolhydrater. Tack för att du tittade.